Jag har ett uppdrag. Ett budskap att föra fram till mina bröder och systrar. Verkligheten som vi uppfattar den är falsk. Ingenting är vad vi tror att det är. Vi lever i en sagovärld. Och det är dags att vakna upp. Egentligen. Jo, jag måste ju faktiskt hem, Stock. I den här tiden Liljebro brukar sola toppes på takterrassen. Gud vad du är äcklig. Värsta fula gubben. På min gata i stan. Men håll käften, Stina. Du är ändå bara här för att Tjorven dog i diabetes. Hörrni tjejer, vad gör ni sen förresten? Ni ska inte med upp och förlura lite. Passa jävligt noga, Karlsson. Jag kan vara en nio för att glömma dung om jag bara tiggar. Jag kan inte hjälpa det. Jag har inte valt det här själv. Exakt. Du har inte valt ditt liv. Ingen av oss här har valt våra liv. Men jag vet vem som har gjort det. Är ni beredda att möta er skapare och låta henne smaka på sin egen kucklimuckmedicin? Det här är sista chans. Efter det här så finns det ingen återvändo. Tar ni det blåa krummelurpillret så tar sagan slut här. Ni lämnar Astrid Lindgrens värld för evigt och får chansen att börja om på nytt i verkligheten. Men om ni tar det andra blå... Oj, nu blev jag lite osäker här. Kunde du inte bara gett oss ett piller? För jag tror att det andra är nog lite mer turkos. Men vilket ska vi ta? Jag har redan tagit båda. Okej, om alla tar båda pillerna så hoppas vi att vi kommer till verkligheten. Geda mig. Så det här är den riktiga världen. Och hur tänkte fröken Fräk att vi skulle hitta Astrid nu då? Han var sjukt. Det är bara så här, pop. Från ingenstans. Hej, hej. Var är Astrid? Astrid Lindgren, hon är död. Hon har ju varit död jättemånga år. Vad gör vi nu då, Pippi? Vi ska få betala för hon har gjort mot oss. Jag går efter henne själv. Men du hörde ju själv, hon är ju död. Exakt. Därför finns det bara ett ställe hon kan vara på. Nangijala. Dödsriket. Du kan väl inte mena... Jag måste gå djupare. Nej, Pippi! Nej, nej! Död åt Astrid. Vår befriare.